Bilda urin ur blod lite mer detaljerat. Vi ska alltså gå igenom processerna filtration, reabsorption och sekretion. Lite mer detaljerat. Och vi börjar med att sätta lite namn på nefronets olika delar. Så att jag bara kan, istället för att säga den byen som går där nere, där borta, kunna säga en sak och så vet du vad jag menar. Till exempel när jag säger glomerulus, då vet du att då menar jag det här lilla kärlnystanet som ligger omslutet av Baumanns kapsel. Här har jag en bild här, titta. Här har vi en förstoring av detta. Alltså en sån liten kludd där. Det är detta. Kärlnystanet, glomerulus, Baumanns kapsel. Det är den här biten här. Den första biten av tubuli. Sen så när tubuli röret här börjar komma fram här. Har vi tubuli här. Så heter den första biten proximala tubuli. Om ni kommer ihåg hur man satte namn när man angav riktningar i kroppen, så kunde vi prata om den proximala falangen på fingret och den distala falangen där. Så proximalt är den första biten. Sen åker vi vidare i tubuli här, så kommer vi ner i den här svängen och den heter Henles slynga. Efter Henle som först har beskrivit den. Efter Henles slynga så kommer då en ny bit av tubuli här. Och nu är vi borta i den bortersta delen. Då är vi i distala tubuli. Och sen kommer vi till, så samlas allt ihop i samlingsrör. Alltså, glomerulus. Nu gör jag den här enklare varianten här. Jag drar ut den här. Glomerulus, Baumanns kapsel, proximala tubuli, Henles slynga, distala tubuli och samlingsröret. Den första processen är ju filtrationen. Den glomerulära filtrationen. Här kommer ett blodkärl till och sen så blir det de här små kapillärnystanen. Och sen glor ett blodkärl från. Nu har man namn på de här blodkärlen. Ett blodkärl som kommer till här. Det kan man säga, blodkärlet som kommer till glomerulus och blodkärlet som går från glomerulus. Det är faktiskt, oftast så tänker man ju säga att det är en artär och sen en ven. Men i detta fallet är det inte det. Det är en liten arteriol, men det är också en arteriol som går därifrån. Och då har man de här namnen, alltså man kallar om den afferenta arteriolen och den efferenta arteriolen. Samma sak som du har när du har afferenta och efferenta nerver. De går till och de går från. Också sånt där som jag kommer till och som man nämner sen. Om vi nu ska titta på hur filtrationen går till, så var det ju så att du har ju ett blodtryck här. De här väggarna här, de är då genomsläppliga för alla molekyler som är mindre än proteiner. Och nu ska jag göra en liten matematikuträkning här. Det finns ett tryck som vill pressa ut vätska ut i Baumanns kapsel. Här i Baumanns kapsel så har du primärurin och den har ju faktiskt också ett visst tryck. Så att när du har vätska som ska pressas mot en annan vätska, då gäller det att se vilken vätska har störst tryck. Och trycket här som vill pressa ut, den är orsakas av blodtrycket. Och den är 50 mm kvicksilver. Nu tänker ni, men det var lågt blodtryck. Alltså blodtrycket ut i de stora artärerna ligger ju mellan 120 och 80. Så ligger det där och svänger systoliskt, diastoliskt, systoliskt, diastoliskt. När man kommer ut i mindre arterioler så blir blodtrycket mindre och svängningarna blir mindre. Och det här är ett medelartärtryck. Ändå. Alltså man kan prata om ett medelartärtryck. Även om det skulle svänga lite mellan systole och diastole. Men du har ett tryck av vätskan här också. Och den ritar jag med en pil så. Och då ser ni att den är mindre än pilen ut här. Alltså vätsketrycket där. Och då sätter man ett minustecken här. För här ska jag kunna räkna ut det totala
filtrationstrycket. Jag har alltså ett tryck utåt så mycket och så ett tryck inåt som är mindre. Sen har vi en annan liten pil här som är viktig. Speciellt om den pilen inte är så stor. Det finns någonting i blodet här som inte finns i primärurinen här. Det vill säga det som inte filtreras ut. Och det är blodproteinerna. Och de orsakar ett kolloidosmotiskt tryck. Som i det här fallet är negativt. Och ni skulle säga ett kolloidosmotiskt sug. Jag skulle acceptera om ni sa så. Alltså ett kolloidosmotiskt tryck som vill dra in vätska i blodbanan. Och de här kan man då lägga samman. Alltså du har en kraft som vill dra in vätska i blodbanan. Och du vill ha en kraft som pressar ut. Och sen har du en litet tryck härifrån också. Så då bara plussar man ihop alla de här. Trycket utåt är 50 mm. De krafterna som vill dra in vätska tillbaks igen. De är minus 25 och minus 15. Och då får du 10 mm där. Alltså det här är en tryckenhet. Alltså du får ett filtrationstryck på 10 mm kvicksilver. Alltså millimeter kvicksilver är det som är. Tryckenheten här. Och vad innebär detta? Vad var det jag ville visa med det? Jo, du filtrerar ju ut 180 liter primärurin varje dag. Ditt blodtryck är ju inte lika stort hela tiden. Om du är ute och fysiskt aktiv så är ju blodtrycket högre än om du ligger och mediterar i en säng. Men vare sig du ligger och mediterar i en säng eller om du är fysiskt aktiv ute, så vill vi ju att du ska filtrera ut lika mycket primärurin. För det där är ju en justering av kroppsvätskorna som pågår hela tiden. Den pågår ju 24-7. Alltså 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan. Så hela tiden filtrerar vi ut vätska och sen när vi reabsorberar så ska du liksom justera hur din vätskebalans är just nu. Alltså, vad skulle jag komma till? Jo, säg nu att du ligger och mediterar på sängen och du är väldigt avslappnat och blodtrycket går ner. Det tycker vi är jättebra. Men säg nu att blodtrycket här skulle gå ner till 40. Då skulle du inte få något filtrationstryck alls. Du hade inte filtrerat, så hade du inte producerat någon urin. Eller, säg någonting annat, du är ute och springer, då skulle jag mycket väl kunna tänka mig, alltså vi mäter ju alltid trycket i de stora artärerna, men här ute, att den skulle kunna gå upp till 60 där. Om det kommer ett om sen. Och då skulle du filtrera dubbelt så mycket primärurin. Nu finns det någonting som ska justera det där. Alltså varför är det viktigt att ha en någorlunda konstant glomerulär filtration? Det kallas också på engelska, heter det GFR. Glomerular filtration rate. Hur kan man hålla så att det filtreras ungefär lika mycket hela tiden? Går du, läser du sen? Ännu mer noggrant om njuren så kommer du till att lära dig att vi filtrerar lite mer och lite mindre. Men nu vill vi att det ska liksom hålla sig något sånär konstant. Jo, det finns två sätt som njuren arbetar med för att hålla filtrationen konstant. Och det ena är något som heter autoreglering. Här har jag en kurva här som visar autoreglering. Och då ska vi se vad som är, om ni kan tolka diagram här. Här nere står medelartärtrycket. Och då är det det trycket som du mäter när du mäter blodtryck här ute. Du får två värden, det systoliska och det diastoliska. Och medelartärtrycket ligger en tredjedel upp från det lägsta. Alltså om du har 120 genom 90 så blir medelartärtrycket en tredjedel av den. Det blir 100 då, va? Har du 120 genom 70... 130 genom 70 så ligger medelartärtrycket på 90. Här har du medelartärtrycket. Och ser du om det är 80, då har du den här glomerulära filtrationshastigheten. Om nu trycket stiger, du är ute och springer här så att du har ett mycket, mycket högre medelartärtryck. Då har du lika stor
glomerulär filtrationsaktivitet. Du kan få upp trycket ända hit. Du har fortfarande lika stor glomerulär filtrationshastighet. Det är först när du får ett superhögt tryck här du börjar filtrera mer. Och likadant här, om trycket skulle börja sjunka ordentligt, då får du en riktigt låg. Men det här området här, här kan alltså blodtrycket variera, och det är det det gör under dagen. Men du har lika stor glomerulär filtrationshastighet. Hur kan det komma sig? Jo, vi har ett sätt som gör att det alltid är ungefär 50 här. Fast blodtrycket ändras här ute i kroppen, så är det ändå 50 här inne. Hur då? Ja. Diametern i den afferenta arteriolen, det vill säga den som skickar in där, den regleras automatiskt. Det heter autoreglering. Det vill säga att om trycket skulle stiga här, här ute i blodkärlsystemet, så kommer den afferenta arteriolen till att klämma åt lite här. Det är muskler som automatiskt klämmer åt, och då kommer det inte fram så mycket blod här inne. Och då ökar inte trycket. Skulle trycket här ute sjunka, det ligger och meditera, ja, då kommer den till att slappa lite. Och om den slappar där, så kommer det mer blod hit. Den rör sig inte. Då kommer det mer blod hit. Och då hålls ändå trycket uppe. Så att det finns en autoreglering genom att man bara ändrar den afferenta arteriolens diameter, som gör att vi filtrerar ungefär lika mycket blod hela tiden. Fiffigt, va? Sen finns det en annan reglering också. Och jag kallar den reglering av den glomerära filtrationen via den lilla mätapparaten. Den lilla mätapparaten, den sitter här i... alltså, när den här tubeli, den snurrade runt och hade gått genom hennes slynga, så gick den tillbaka igen, och då går den alltid förbi Baumanns kapsel, och där sitter en liten mätapparat. Vill man ha ett fint namn på den, om man vill kunna skryta för sina kompisar och sånt, och säga att, ja, men du vet väl att i dina nefroner så har du den juxtaglomerulära apparaten, så får du lära dig det, den juxtaglomerulära apparaten. Den sitter där och mäter ditt blodtryck. Skulle ditt blodtryck, när ditt blodtryck börjar sjunka, så kommer det till, den till att börja avge ett ämne som heter renin. Reninet åker ut i blodsystemet och sätter fart på ett system som heter RAS. Kommer till det senare. Och RAS ser till att det slutar med att, eller då avges det ett ämne som kontraherar de efferenta arteriolerna. Lite mer fördjupat. Autoreglering, tycker jag, den är ju enkel att känna till. Sen ska man veta att det finns ett system till. Nej. Jo, nu. Vi slår in på det. Den normala glomerulära filtrationen var ju ungefär 120 milliliter per minut, eller 180 liter per dygn. Och den mäter man. Inom sjukvård så mäter man då ofta ett ämne som heter kreatinin. Det är en slaggprodukt. Och det är bra att mäta det, därför att det filtreras ut och det reabsorberas inte. Så det är liksom en mått på hur bra din glomerulära filtration är. För den blir nämligen sämre när man blir äldre. Då har man inte en glomerulär filtration på 180 liter per dygn längre. Vill man vara lite noggrannare på att mäta det här, så måste man göra så att man mäter hur mycket kreatinin som kommer ut i urinen, och man måste mäta under en viss tid din kreatininhalt i blodet, och sen så måste man mäta under en viss tid hur stor urinmängd har du, hur mycket kissar du, och vad är kreatininhalten i blodet. Och då kan man med en enkel matematik faktiskt räkna fram den glomerulära filtrationen. Japp.
Det var om glomerulär filtration so far. Nästa steg var ju reabsorptionen. Nu ska vi ju reabsorbera. Vi kan ju inte kissa ut 180 liter och kissa ut en massa glukos och kissa ut en massa näringsämnen bara för att bli av med lite slaggprodukter. Utan vi hade ju filtrerat ut massor med vatten, massor med natriumjoner, även kaliumjoner, kalciumjoner, men glukos och aminosyror och en massa slaggprodukter. Så nu ska vi ta tillbaks. Och vad är det vi ska ta tillbaks? Alltså reabsorptionen. Jag har den här bilden också. Vi övar nu här. Hade vi Baumanns kapsel och så hade vi proximala tubuli och så kom den här som hette Händes lynga och sen kommer distala tubuli och så hette det samlingsrör. Reabsorptionen alltså. Vad är det som ska reabsorberas? Jo, det vi ska ta näringsämne, de ska vi försöka reabsorbera allt. Annars hade det varit slöseri. Vatten, det ska vi också reabsorbera. Av 180 liter vatten så ska vi reabsorbera 178,5 eller 176 eller 179,5. Det beror på hur vattenmängden är i kroppen, men nästan allt ska vi reabsorbera. Och det kan man reglera. Och det gör vi med via hormon. Så på något ställe i kroppen så känns saker av. Och så skickar man in hormoner till njurarna som talar om hur mycket man ska reabsorbera. Natriumhalten. Natrium ska vi också reabsorbera. Och det ska regleras. Var sker denna? Ja, var sker reabsorption av de olika saker och olika ämnena? Nu ska ni kunna proximala tubuli, distala tubuli, samlingsrör. Nu slänger ni er med de begreppen bara. Proximala, distala, samlingsrör, Händes lynga. Vi börjar med proximala tubuli här. Precis här i början, precis när vi har filtrerat ut här. Så vi kan bara ta faktiskt en liten glutt på hur proximala tubuli ser ut. Här är ju Baumanns kapsel och sen har jag bara en liten bild här på proximala tubuli. Och ser ni de cellerna som sitter där? Ser ni vad de har på ytan? De har mikrovilli. Precis samma sak som vi har i matspelningskanalen. Man har sån ytförstoring för att man ska kunna reabsorbera massor. Vad är det vi reabsorberar här? Ja, natrium. Här sitter pumpar i epitelcellsmembranen och pumpar tillbaks natrium ut och så tas det upp av blodkapillärerna som finns här utanför. Vi reabsorberar aminosyror. Man har speciella transportörer som tar tillbaks aminosyror. Vi reabsorberar kalium. Och vi reabsorberar glukos. Det finns speciella glukostransportörer som sitter här i proximala tubuli och jobbar så fort de kan. Sen när primärurinen börjar rinna ner här så finns det inga glukostransportörer längre. Så skulle det vara så att du nu har så väldigt hög glukoshalt i blodet, då blir det ju hög glukoshalt här, så att de inte skulle hinna med, ja då åker ju glukosen ut här. Då säger man att då har man hamnat över en glukoströskel. Alltså vi kan ha så här lite glukoshalt och vi kan ha lite mer och lite mer och lite mer, men de här måste hinna med, de här glukostransportörerna här som sitter och jobbar. På det här där vi har alltså mikrovilli där för att öka ytförstoringen. När vi tar tillbaka en massa natrium, för vi tar tillbaka en himla massa natrium här, så kommer vatten till att åka med och det gör det genom osmos. Ni vet, man pumpar ut salt så blir det saltare här ute och då åker vattnet med genom osmos. Så det är det man ska känna till. Vad som sker i proximala tubuli. Där har vi alltså en reabsorbering av näringsämnena, glukos och aminosyror. Och vi har en reabsorbering av natrium. Det följer kloridjoner med, men man skriver oftast bara natrium här. Och kalium. Och det gör att vi också reabsorberar massor med vatten här. Men här sker liksom ingen styrning, det är ingen reglering här. Utan allt som sitter och jobbar där, de bara
De jobbar så mycket de kan. Sen går vi ner i den här berömda slyngan här. Som jag kommer till sen varför vi har en sån där slynga som går ner och sen upp igen. Då är det så att när den går ner så tar den bara tillbaks vatten. Det är det enda det gör. Och det här, den här finessen med att den tar, är bara öppen för vatten här. Mens, och det betyder att här blir urinen mer och mer koncentrerad. Och sen när den kommer ner här, sen när man går uppåt, då tar man tillbaks natrium. Men det gör att man tar tillbaks väldigt mycket natrium här. Så att jag får hög salthalt här nere. Jättefiffigt. Vad händer i distala tubuli? Ja, nu börjar det bli lite mer finess på det hela. För nu har vi tagit tillbaks massor med vatten. Där har vi tagit tillbaks vatten här. Så har vi en hel hop av vatten kvar. Alltså ganska mycket kvar. Och nu kan man börja reglera hur mycket man ska ta tillbaka. Det är likadant, vi har en hel del natrium kvar att reabsorbera. Men nu kan vi reglera hur mycket vi ska ta. Så att det här är distala tubuli. Här pumpar man tillbaks natrium. Och när jag pumpar tillbaks natrium så följer automatiskt vatten med. Sen när vi kommer ner här då i samlingsröret. Ja, då är det bara vatten som kan som tas tillbaks. Och lite mer hur det går till, det kommer vi till. Alltså, om vi nu sammanfattar detta så glukosaminosyror är här. Men om vi nu tittar på just natriumreabsorptionen och vattenreabsorptionen så sker den på detta sättet. Alltså här har vi reabsorption av vatten och natrium. Och titta på vatten först. 70% av allt vatten det fixas här. Det var det här vi hade liksom pumpa som jobbar som attan. Och det är likadant, 70% av allt natriumet, det fixas här. Så när man tar tillbaks massor med natrium, då följer vatten med. Sen har vi den där hände slynga. Kanske för de som jobbar inom sjukvård så kanske jag ska säga det engelska namnet här också. The Loop of Henle ska den heta. The Loop of Henle. Därför att inom sjukvård så finns ju en massa läkemedel som gör att man kissar mer, man ökar urinproduktionen. Vad man ska göra då är att man ska hindra den här reabsorptionen, och det kan man göra på olika sätt. Man kan, ett sätt är att man hindrar reabsorption av vatten in the loop of Henle, och de kallas de loop-diuretika. Ja, här hade vi 70% av natriumet där, 20% av natriumet där och 9% av natriumet där. Om ni lägger ihop det där, 70 plus 20 plus 9, vad blir det? 99, vad tar den andra procenten vägen? Ja, det är den vi kissar ut. Vattnet, 70% här i proximala tubuli, 10% där. 19% här i distala tubuli och i samlingsröret. Samma där, vad tar 70 plus 10 plus 19? 99, ja. Det är ju det andra. Det är ju det vi kissar ut. Och här sker detta med hjälp av hormoner. Annan bild som visar samma sak. Ska vi se om ni kommer ihåg det. Proximala tubuli. Glukos, aminosyror. Bra. Vad mer är proximala? Massa natrium. Massa vatten. När vi går ner Henles slynga. Vad var det där? Ja, och här har skrivit 120 liter natrium och vatten. När vi går ner där så är det bara vatten. Och när vi går upp så var det bara natrium. Och här, det är alltså ungefär 25 liter vatten där. Och här hade vi natrium och vatten. Och där hade vi bara vatten. Och här, reabsorptionen här. Den styrs, den regleras med hjälp av två stycken hormon. Att det är alltså i distala tubuli och samlingsrören så är det två hormoner som jobbar med att hur mycket natrium vi ska ta tillbaks, och då följer vatten med, eller bara hur mycket vatten vi ska ta tillbaka.
Och kvar blir då mellan en halv och 20 liter vatten. Det beror på de här hormonerna. Det är natrium och vatten vi ska reglera, och det gjorde vi här i distala tubuli och i samlingsrören. Och då är det två hormoner. Det ena hormonet heter aldosteron. Det jobbar i distala tubuli. Det sätter in natriumkaliumpumpar så att man pumpar ut natrium från tubuli till blodet. Och då kommer natrium, då kommer vatten till att följa med genom osmos. I samlingsrören så arbetar ett annat hormon, och det jobbar på ett lite annat sätt, och jag kommer till det. Det heter ADH, och det gör att vatten reabsorberas. Ska gå igenom de där hormonen lite noggrannare, men först så vill jag avrunda med den tredje saken. Eller först kan vi säga så här. Vi har ju nu studerat reabsorption. Nu har inte jag sagt någonting om reabsorption av slaggprodukter, till exempel kreatinin. Nej, för den reabsorberar vi inte, så den ska bara gå igenom. Jag har också behandlat som om urea, den stora slaggprodukten, urinämne, också fungerar på det viset. Och det kan vi förenklat säga att det gör. Alltså vi filtrerar ut det här och sen reabsorberar vi inte det, och då rinner det ut här. Den tredje saken vi skulle titta på nu, det är det som heter sekretion. Och då betyder att vi aktivt för tillbaks ämnen från blodet ut i tubuli. Men inte här i början, här där det är en filtration. Ett sånt ämne, det är kalium. Och kalium funkar så att först har vi en reabsorption, så vi tar tillbaks allt kaliumet här. Sen, här. Sen känner kroppen av om vi har lite mycket kalium. Ja, men då så kanske vi ska kasta tillbaks det. Och då sker det en sekretion här i distala tubuli. Vi slänger ut kalium här. Det styrs faktiskt av samma hormon som vi kommer till sen, som styr reabsorption av natrium. Och det gör det genom att vad aldosteron gör, det är att den egentligen sätter in en natriumkaliumpump. Så när man reabsorberar natrium till blodet, så sker det också en sekretion av kalium ut till urinen. Många läkemedel har vi en sekretion av också här. Från blod till tubuli. H+ kan vi ta från blod till tubuli. När? Hur ska kroppen vara, syrabasbalansen vara i kroppen om vi vill kasta ut vätejoner till urinen? Rätt, ska vara lite surt. Tvärtom om vi slänger ut vätekarbonatjoner. Det är om kroppen är lite basisk, då blir urinen basisk. Ja, det var de tre stegen, och nu ska vi gå närmare in på hur ADH och aldosteron styr reabsorptionen av vatten och natrium.